Jag har en crossbow. Vem ska jag skjuta på? Fienden. Inte mig. Va? Fienden. Ja, men var är de? Österut. Kan vi hoppa ut? Några hus bort. Hoppa ner här. Bak framför oss. Jag kommer inte ut. Jag ska ha en gap i vägen. Så har jag. Sikta mig. Fan, jag har 7 shotgun alltså. Han vill fullgöra den killen. Okej. Okay. Säkta. En till kille. Spänd.